n'accueille pour vernissage. Och det var någon som a pratade som vi inte tyckte var någonting att ha. Men det spelade ingen roll, för vi hade ändå ingenting att säga. Och jag trivdes ganska bra med den. Och på håll från en bro såg vi Nackamasterna försvinna in i mål. Och jag tänkte att jag borde ha sagt något om det, men jag höll det. Jag höll det för mig själv. Och kanske var det lika bra, för jag såg att du var för sjunken i tankarna. Så jag tror att min liknelse mellan Nackamånen och dig var lika bra att ha för mig själv. Såklart god min och bjöd in honom trots att det bara var för två. Han hade seglat med sin båt och lukta kära saltstänk och doften av Mälaren. Men han var ett bra bräck mot vår kompakta tysta lek. Ganska bra med försvinna in i dimmorna. Och jag tänkte att jag borde ha gjort något åt oss, men jag höll allt inombords. Och kanske var det redan gjort, fast vi visste inte riktigt om vi förstod det än. Men jag tror att mina undringar